Vi som fastighetsföretag tycker att det är jätteviktigt att bidra till en positiv utveckling i samhället. Samtidigt tycker vi att det är en självklarhet för oss som företag att bidra till att stödja dem som verkligen behöver det. Framförallt är det riktigt kul att se de här praktikanterna då, som får deras glädje och liksom hur de får tillbaka livshoppet och växer. Det har gett oss möjlighet att skapa den första anställningen till personer som är långt ifrån arbetsmarknaden. En viktig del att samverka med civilsamhälle är att där finns det ett kontaktnät utåt som vi i kommunen aldrig kommer i närheten av. Men också att Talangakademin är ju väldigt duktiga på sin sak. Initiativtagarna bakom Talangakademin har ju varit otroligt betydelsefulla för oss. För att de har ju direkt eller indirekt via deras underleverantörer kunnat ta emot praktikanter. Ju fler som tar emot praktikanter, ju mer eller bredare kontaktnät får vi och kan erbjuda fler praktikplatser till våra talanger. Talangakademins arbete är superviktigt.